Då ska jag förenkla och skriva som en potens så här: en fjärdedel av 2 upphöjt till -4. Och en fjärdedel av det här skrivas som en 4 gånger 2 upphöjt till -4, sådär. Lika med. Det här kan jag skriva på gemensamt bråksträck som 1 gånger 2 upphöjt till minus 4. Som är just 2 upphöjt till minus 4. Sen delat med 4. Det är det samma som 2 upphöjt till 2. Sen använder jag mig av den här räkneregeln. Så jag får 2 upphöjt till minus 4. Minus den där exponenten som är 2. Alltså 2 upphöjt till minus 6.